Och nu ska jag gå över till bordet här där Leif G.W. Persson sitter på plats, och vi kan väl konstatera att det här med detektivarbete, eller vad man ska säga, hur polisen arbetar, den bilden vi har, eller många av oss i varje fall, av hur det går till, den får man ju från böcker, från deckare, av den typen som du själv skriver ibland, Leif, eller tv-serier, eller Hollywood. Stämmer det med verkligheten? Ja. De nästan alltid tilldrar de ju sig i polismiljö. Och då får man ju den vanliga folkliga uppfattningen är nog grundad i allt väsentligt på deckare och tv-serier och filmer som har en hävdad dokumentär prägel. Och det är nästan alltid mord man utreder. Det är ju annars i en relativ mening kolossalt ovanliga brott, lyckligtvis. Mm. Ett eller flera mord. 91 så blir vi förtrogna med det här med seriemördare. Och då blir det plötsligt en väldig massa mord i våra däckar. Det sticker iväg sådär. I och med att alla de här skurkarna då är inte vanliga mördare utan seriemördare. Och det är en ganska intressant utveckling. Är den här beskrivningen rättvisande? Nej, det är den inte. Va? Men det är egentligen inte det som räknas på något sätt. För att man måste vara viktig att hålla... Det är viktigt att hålla isär bra fiktion från bra dokument, så att säga. De som jag håller högst bland svenska deckarförfattare, det är Sjöwall och Wahlöö. Och de skriver 10 stycken, och det är därifrån Beck kommer. Sålt över hela världen. Ja, och det är därifrån vi har karaktären Beck. Ja, just det. Ja. Och Martin Beck och hans kollegor. Och de har ju alltid haft namn om sig att kunna skildra polismiljön exakt. Men nej, det kan de alltså inte vara. De har en ungefärlig uppfattning om polisarbete, men det spelar ingen roll. För de är så bra på den dramatiska fiktionen. Va? Vad är det som just fångar i de böckerna som är så bra? Det är dialogerna, det är personligheterna och så vidare. Så är det brotten man utreder som ju är förhållandevis vanliga. Det här är böcker som skrevs på 60- och 70-talet. Va? Och då i en bok på 250 sidor så klarar man sig gott med ett mord. Va? Idag ska det ju till 10-20 för att åtminstone författaren ska vara nöjd. Va? Och sådana har vi ju lyckligtvis inte. En gång hade vi det var den här Thomas Quick, men han hade problem med honom att han hittade på alltihop. Ja. Hade blivit misslyckat. Ja, han hade fastnat i fiktionen. Ja. Ett skäl till att jag fäste mig vid honom var att det finns en omfattande vetenskaplig litteratur om seriemördare. Mm. Men det var att hans beskrivning av sig själv som seriemördare, den var så fiktionär. Va? Så jag tänkte, det här saknade självupplevda prägel. Det var så jag fattade misstankar mot Korn. Det gjorde jag mycket tidigt. Ja, det där har ju skrivits mycket om och stötts och blött väldigt mycket när det gäller det. Men om vi då tittar på... Det finns en uppsjö av svenska deckarförfattare. Finns det något vanligt fel som du ser i de här böckerna? Att man beskriver polisarbete på ett sätt som det verkligen inte går till? Ja, hela tiden faktiskt. Man har med några undantag, som Lamotte exempelvis, som Anders Lamotte, som dels skriver väl och är polis själv. Va? Så han går inte på sånt där. Va? Ibland är de här skillnaderna betingade av fiktionen. I polisarbetet är det massor med folk inblandade. De heter dessutom likadant. Och sådär, va? Det strider mot romanens idé, för där vill du ha en huvudperson. Va? Och så den biten kan jag förlåta dem, men det är det där andra de hittar på som inte är... Plus att du räknar ju ut vem som har gjort det redan på sidan ett. Va? Och jag läste en sån här för en månad sedan. Det var en skakande upplevelse. Då tog det 2 rader innan jag fattade vem mördaren var. Alltså i en bok på kanske 400 sidor. Det är inget bra. Utan att han nämndes vid namn. Ja, det är knepigt. Jag läser en del deckare. Ja, det tänkte jag undra om du roade av att läsa deckare. Jo, en gång då bestämde jag för att göra någon vetenskaplig undersökning av det. Så då läste alla, i stort sett alla som kom ut i året. Och det var ungefär 150 stycken, det ligger någonstans där. Mm. Och där, samma år i Sverige så mördades det 100 människor i verkligheten. Mm. Men i de här böckerna jag läste så var antalet mordoffer ungefär 12 gånger så många, va? Och plus att sätten som de blir ihjälslagna på. Men det jag tänker nu spontant på den här tv-serien Morden i Midsommar. Det finns väl inga kvar där nästan, för där har de mördat så fruktansvärt mycket folk. Det är ju ett ställe där det aldrig mördas någon. Va? Och det är samma, och det är ett vanligt misstag hos svenska deckarförfattare. De förlägger det här till sina egna uppväxtmiljöer, och det kan då vara Fjällback eller Gotland.
eller Sandhamn och sånt där. Problemet med de ställena är att det mördas aldrig några människor där. Men spelar det någon roll när man skriver en deckare? Det är ganska skönt att man har en miljö. Ja, man är väldigt stark fiktionärt, va, som Sjöwall Wahlöö var. Att så att säga berätta en historia, då spelar det absolut ingen roll. Problemet är att de är ju inte det flertalet av dem. Det finns undantag. Men vi har ju en del storsäljande författare, ja, det är klart, som folk verkligen älskar. Ju, till vi har ju en megasuccén i branschen, nämligen Stig Larsson. Ja, just det. Han hinner bara skriva 3 böcker, sen går han och dör tyvärr. Mm. Och de har sålt i närmare 100 miljoner ex worldwide. Så här dags. Han är oslagbar. 2 är Mankell, om vi ser till antal sålda böcker. Han har också gått bort, men det var ju en... Ja, oja. Nej, jag... Alltså, Larsson är inte min favorit, för han är ju också sådär, va? Det är journalister som utreder grova våldsbrott, och det är aldrig verkligheten, utan man får nog... Det är så att det är de där gamla trötta snutarna som gör det, va? Och det får vi nog lära oss att leva med. Men vi har ju några journalister i fiktionens värld som är rätt duktiga på att lösa brott. Ja, oja. Men de tänker riktigt, då polisiärt. Ja. Och då blir de ju naturligtvis ungefär som fungerande poliser. Men jag förstår att folk är så tokiga Larsson. Alltså, för han lyckas ju fullt ut när det kommer till att bygga den där fiktionen. Mm. Och alla de där 3 böckerna han skriver, de är ju sammanvävda. Det är en, så att säga, naturlig trilogi på något sätt. Vad är det som gör, tror du, att vi gillar deckaren då? Ja, det är därför att våra vanliga liv är så tråkiga. Så nu kan vi få lite riskfri spänning den vägen. Det är nog samma skäl som vi gillar sådana där serier på tv som handlar om grova brott. Och det är också skälet till att jag inte alltid är så glad i dem. Att de ligger för långt bort från den verklighet som har varit min yrkestillvaro i stort sett hela mitt vuxna liv. Mm. Men visst, ibland så kan verkligheten komma fiktionen nära. Du kan springa på ett sånt där ärende som du tänker att det här skulle nog funka i en vanlig roman. Mm. Det vanliga upplägget är ju följande, va? Det begås ett mord med en okänd gärningsman. Och sen så handlar texten som följer om hur man bit för bit hittar honom, va? Genom att avtäcka det som har hänt. Va? Det är det vanliga scenariot. Sen finns det ett annat också. Det är i princip bara 2 olika dramaturgiska upplägg. Det är att du från början talar om att den här är det. Det är jätteskurken. Han avser att göra något förskräckligt. Kommer the good guys, för det är alltid guys, att hinna stoppa honom innan det är ett faktum. Det är vad som finns i den här genren. Genren är det ju som att gå omkring i en stödkorsett, va? Jag brukar säga när jag är på riktigt dåligt humör att deckaren strider mot den goda litteraturens idé, va? För att den är så formbunden. Du vill att jag ska rekommendera någon bok kanske? Ja, det kommer jag absolut vilja. Men det här blev jag väldigt intresserad av när du säger att det strider mot den goda litteraturens idé. Ja, visst. För att det som gör litteratur spännande är att du hela tiden ställs inför oväntade. Ja. Eller att du går på djupet på ett sätt som inte deckaren lämnar något utrymme för. Så där, både när det gäller människoskildring och annat. Så de där är jag inte så glad i. Anledningen till att jag började skriva dem, det var det där vanliga bekvämlighetsargumentet. Att jag behövde inte göra research. Va? Men jag minns att min gode vän Jan Guillou, han brukar ringa mig. Någon gång ringde han mitt i natten och så sa han så här: det är en långtradarchaufför som har blivit skjuten utanför Haparanda. Vem kommer att ta hand om det ärendet? Och då berättade jag för honom hur det gick till så där pro forma, att bara ärendet då skulle hamna och så. Det gjorde du mitt i natten. Det var helt okej. Ja, han gjorde ju det. Svor du lite först åt honom, eller? Ursäkta? Svor du åt honom först? Nej, inte alls. Jag älskar den där typen av frågor. Mitt i natten också? Ja, det går alldeles utmärkt. Det är någonting som jag kan och kan svara på. Men så är det ju. Han hade i alla fall den goda smaken att fråga först. Men de andra vevar ju bara på. Mm. Och då blir det som det blir tyvärr. Du, nu lite tips vill vi ha då från någon som borde kunna det här, det vill säga Leif G.W. Persson. Vad tipsar du om? Ja, det får bli en del gammalt. Det var en ganska tunn deckarvår faktiskt. Det har inte kommit någon sån där riktig kvartersbomb. Den här, den finns numera i pocket. Det är en mycket uppburen författare som heter Mikael Niemi. Uh-huh. Och den heter Koka björn.
Och det är en historisk roman kan man säga, men det handlar om en mordutredning. Och utredaren här, det är den kände väckelsepredikanten Lestadius. Mm. Och det är mitten på 1800-talet. Den här är ju både välskriven på ett sätt som Deckare aldrig är, och berättar en fullt begriplig historia. Va? Så den rekommenderar jag. Den finns i pocket. Ja. Sen går det på Statstelevisionen, sänder en dokumentärserie om ett av de mest omskrivna brottsfallen, ett faktiskt brottsfall som har inträffat under efterkrigstiden. Och det är ett mord på en familj på fyra personer i Kansas. Som den boken på svenska heter Med kallt blod, In Cold Blood. Och den författaren där är Truman Capote. Det är en jättebra bok. Ja, det är en av de absolut bästa, vad ska vi kalla det för, brottsromaner som han skrivit. Ja, den är helt fantastisk. Jag ska säga att när jag läste den så satt jag på tunnelbanan och läste den och åkte för långt med tunnelbanan. Ja, nej, den är sanslös. Och den finns nu i pocket, va? Så den finns en hel del. Jag rannsakade mig själv här. Med tanke på vädret så finns det en också i pocket av en australiensisk författare som heter Jane Harper. Hon har skrivit, det är en traditionell, den heter Hetta. Och det handlar om just vad som händer i huvudet på mordutredaren när det är sånt här väder dag efter dag. Och det påverkar analysförmågan på ett sätt som inte är så bra. Hetta av Jane Harper. Mm. Det finns lite att plocka bland annat. Alltså. Mm. Och om inte annat så kan man ju, om man inte har läst om de där gamla Sjöwall Wahle, de är helt fantastiska. Ja, det är de, du håller med om. Ja, alltså verkligen. Ja. Nej, Niemi gillar. Hur står sig dina egna deckare om man vågar fråga det? Det får du nog fråga någon annan om. Beroende på vem du frågar så kommer du få olika svar. Men i det rena beskrivningen av polisarbetet så brister de ju inte. Va? Nej, jag hittar aldrig på sånt. Det går inte. Va? Jag har skrivit en bok nu, men det är ingen deckare utan det är en dokumentär om mitt yrkesliv. Ja, just det. Du ska få ett ex innan vi går. Ja, just, tackar. Ja, visst. Och är det fortsättning på din förra? Ja, kan man säga. Min barndomsskildring. Ja. Mm. Den heter Ville Vingmutter, mästerdetektiv. Men om man vill lära sig... Vem är Vingmutter? Ja, det var jag. Det var mitt öknamn när jag gick i skolan. Jag hade så utstående öron och så heter jag ju Ville då. Ja, men du har vuxit i dem får man säga. Ja, huvudet har vuxit i kapp på öron. Jo, i alla fall, om man är intresserad av hur det går till. Va? Utifrån min beskrivning av ett antal mycket uppmärksammade brottsfall som har inträffat. Då kan man ju med fördel kasta sig över den. Skulle också kunna vara då obligatorisk läsning för många av de där som väljer att ta livet av folk i Fjällback och på liknande remota ställen. Ja, där kommer lite bäska i slutet här av intervjun från Leif G.W. Persson. Tack så mycket.